i tvåa Sunliner? Jajamän. Inte alldeles van det? Nej, det är roligt att ha något annat än vad alla andra åker i. Ja, åker alla andra då? Nej, det är väl mest skeva och kardlopp va. Det är inte min grej. Får du din grej? Jajamän. Ja, vad sitter du i för någonting? Jag sitter en 352 i. Okej. Okay. Men tyvärr så sitter en 3-liter i, men det är samma familj. Så. Ja, typ. FM-maskinerna är ju rätt bra faktiskt. Jajamän, det är slitstarka motorn. Ja. Vad har ni gjort här idag då? Ja, vi har varit där och försökt att fynda lite grejer och ja, som lite krom och lister och grejer och så va. Ja. Och haft en trevlig stund. Ja. Hur känns det nu så här efter 2 års nedstängning av landet? Ja, men det känns ju fantastiskt att kunna öppna så här då och se väder vi har fått. Liksom nedkabbat i april. Det kan jag nog. Ja, har du värme i bilen? Ja, men behövs ju inte idag just nu. Nej, inte när man sitter ner sjunker, men det blåser lite kyligt. Ja, man är fortvinna sen. Ja, gött, ja. Gött. Men ni får, ska ni ner på stan nu eller? Ja, vi ska väl dra några streck, så vi gör det. Ja, ja. Jajamän. Ja, ni har ju högtalare i bak, får inte plats med någon beruda då? Nej, går att lyfta upp dem så det är nog, gött. Det är nog säkert. Ja, ja, ja. Jajamän. Vad dricker du när du kör? Vad jag? Ja, det blir ja, som kör. Ja, jag dricker bara vatten va. Ja, gött. Jajamän. Härligt, härligt. Och du tar en... Ja, jag tog en sån lite. Cider? Ja. Ja, det är manligt. Var är ni ifrån? Vi kommer från Falköping bara två. Okej. Okay. Jajamän. Är ni med i någon klubb? Nej, det är vi inte. Nej. Nej. Cool. Vad heter du då? Jag heter Arvid Elfström. Och du heter? Helmer. Helmer? Helmer. Helmer? E. Elmer? Ja. Alltså som Yg Elmer? Ja. Ja, coolt. Hörrni, jag har en bra kväll. Kör på. Tack, tack. Gött. Hej, hej. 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 God dag. Ja, god dag. Åker du med dem eller? Ja. Finns det någon anledning till att det är 5 snubbar och en tjej när det står horor och duggsprit på bilen? Det kan vara för att män är lättare att ha att göra med. Män är lättare att göra med? Ja. Du ser. Jag vill också ha en film. Va? Jag vill också ha en film. Ja, nu är du med på film. Ja, ja, men har ni det bra eller? Vi har det jättebra. Ja, är ni härifrån stan? Vårgården. Vårgårda? Ja, men det är väl härifrån stan typ? Ja, typ. Ja, ja. Vem kör? Vart har vi kör? I grön tröja, kör. Ja, han som ser nykter ut alltså. Ja, precis. Ja, underbart. Ja. Vad har ni gjort här idag? Ja, några av gänget har varit inne på arenan och ja. Jag har stått kvar ute. Varför då? För att det är trevligt att träffa folk och se bilarna här ute. Ja, men det gör man ju efteråt, eller hur? Eller är du inte så intresserad av att shoppa? Ja. Pengarna ska finnas till det också. Ja, jag har det. Ja, men det är därför det är att du har fem att... grabbar med det. Ja, eller det är, nu är det nog mer än så. Ja, ja, okej. Så vad tycker du om bensinpriset idag? Värdelöst. Det suger va? Det är väldigt mycket. Ja, tänk på det i september när det är val. Ja, det ska ni göra. Gött. Vad heter du? Julia. Julia. Vinberg. Viberg. Vinberg. Vinberg. Ja. Ja, det passar ju bra när du dricker vatten. Ja, Ölberg annars. Ja, okej. Ja. Med W eller enkel V? W. Ja. Ja. Cool. Ha det bra hörni. Du, vad fan gör du? Reportage åt mig själv. Ja, just det. God morgon. God morgon. Nej, det är eftermiddag nu. Ja, gå eftermiddag. Kan inte... Är det Ludda? Ja, det är det. Nej, det är inte Ludda. Nej, det är inte Ludda. Är det någon helhetsbild istället? Jo, kan jag, det har jag redan gjort. Ja, vad trevligt. Du är inte filmen. Ja, det står det. Vad heter du? Kasper Sandin. Ja, du åker en Impala. Ja, den Bell är säkert 3, men det är Impala skuff och inte Impala detaljer. Ja, okej. Det är pimpad alltså. Jajamän. Ja. Vadå, det där med att den skrapar i sådär, vad är grejen med det? Det är fränt. Det är fint. Ja, ja. Det ska vara låga bilar, finns det bilar? Alltså? Den är senortsad med luftfjädring. Ja, okej. Men jag har ju sett många sådana här så kallade råttsoffer och de brukar vara jävligt påkostade under till. Är den här det också? Ja, jag har lagt ner 40 000 på byggen. Jag lyfte av karossen 2020. Ja. Så råttslagar hela golvet från baksätet till bakom. Ja. Och sen råttslagar ramen, senorsa, luftjädring. Och jag har bytt varenda bussning och
bättre styrledare under bilen. Ja. Allt är bytt under. Ja, ja. Så säkerhetsmässigt så är det en kanon? Ja, ja, utan problem. Ja, det... Jag har varit in på framställning på bilfirman och sånt var tipptopp. Ja. Men just det här stuken med att det skrapar och hänger och ser ut som en pilsnerbil, det är bara en grej, va? Det är det som är grejen. Ja, det ska skrapa låg utan fan. Men ja, ja, det ska vara fint under. Ja, ja. Kallas den här stilen för någonting? Det är pilsnerbilen. Ja. Pilsnerbilstilen alltså. Ja. Ja. Men vad jag vet här efter att träffa ganska många av er som åker den här stilen, så är ni jävligt coola människor. Ja fan, vi har lagt ner en massa pengar, köper öl och kul. Ja, ja, jag visst. Och så är ni hyggliga, vanligt arbetande folk. Ja, ja fan, jag kör lastbil i vardagarna. Ja, ja. Jobbar 50 timmar i veckan. Ja. Och det är aldrig något bråk och sånt där, utan det är bara kamratskap. Ja. Ja. Är du härifrån stan eller? Nej, från Arboga. Från Arboga? Jajamän, då dricker jag Arbogaöl också. Ja, men härligt. Det är, man måste matcha. Du har åkt hit ifrån Arboga med den här? Ja, ja, ja. Höjer upp när du åker landsväg? Ja, lite grann. Han måste ju se låg ut. Ja, ja, men det är fortfarande så, ska du inte skrapa. Ja, exakt. När du åker motorväg och sånt där, då, det skrapar inte då. Det är bara när man åker sakta. Ja. Har du provat magnesiumkulor någon gång? Nej. Gör det? Ja. Vet du vad som händer då? Nej, smattrar den och... Det sprutar gnistrar, jävlar. Ja, jag får testa. Ja, gör det för fan. Kolla amerikanska, googla lite på YouTube. Absolut, det ska jag göra. Och så kollar du lowriders med magnesium. Jajamän, det ska jag göra. Det är allt. Absolut. Och är ni med i det här gänget också, tjejer? Jajamän, de åker med i bilen. Ja, gött, gött. Här är min flickvän. Coolt. Ja. Var rädd om henne och var rädd om varandra. Ja, fan, detsamma, detsamma. Sköt om dig. Ja, ni är med. Vi ses. Ja, det gör vi. Sköt hej. Om dig. Hej. Så där blir bra. Hej på dig. Hej. Hur mår du? Jag mår bra. Ja, hörde, ni åker en 57 Bel Air. Jajamän. Är det din bil eller? Nej, det är Johan heter han. Johan Andersson. Okej. Min sambo kör den. Jaha, okej. Okay. Vad är grabbarna då? De är ute på äventyr. Jaha. Så de är. Ja, men du är inte orolig för det? Nej. Ingen fara. Jag har koll på. Ja, härligt, härligt. Och vad har ni gjort här idag? Nej, vi har umgått med folk, gått in på mässan och så. Ja. Det är härligt att Sverige är öppet igen, va? Nu börjar bilträffarna. Jajamän, och våren kommer och det är varmt. Ja, det är underbart. Absolut. Hörde, ni får ha det så bra och kör försiktigt sen. Ja, detsamma. Nej. Fryser ni där bak? Nej. Det är lite kyligt, är det väl fortfarande? Ja, kunde vara här. Drick inte för mycket bara. Nej. Nej, det är bra. Är det därför det är tyst i bilen eller? Ja. Keyboard har gått sönder. Ja, men vi pratar om livet. Ja, jag skulle säga att... Vi är inte en raggarmarknad mer värt än så, vet du.
Den har precis blivit lagad. Ja, livet. Det är mer värt än så. Ja, det är mer värt än en jättestor förgasare eller någonting. Det är en god livet, det är en gåva. Underbart. Ja, läget. Bra. Vad gillar du keyboarden? Det var inte kaffe alltså? Nej, det är inte kaffe. Men du, här står du och väntar och mössar när andra sitter nerkabbat i t-shirt. Ja, men det är ju kallt. Det är kyligt, ja. Ja, det är ja. Det. Hur kommer det att de kan sitta nerkabbat, tror du då? Men jag behöver inte frysa. Nej, du tror att de fryser? Nej, det beror ju på alkoholen. Ja, men de som kör. Ja, det är synd om honom. Ja, vad står ni här och bara tittar lite och njuter av sommarvädret då? Ja, det är fint. Eller vårvädret ska jag väl säga. Ja, det är fint idag. Ja. Härligt. Har ni varit inne på marknaden? Ja. Ja. Handlat lite, ja. Ja, ja. Visst är det skönt att det har öppnat upp nu? Ja. Ja, ni käkar av system. Coolt. Där har du fint. Där är fint. Jag är från Malmö. Va? Malmbäck. Ja. Adam från Malmbäck. Jajamän. Hur långt är det dit härifrån? Hela ungefär, kan det vara, två och en halv timme. Ja, okej, okej. Du, vad åker du för bil? Jag åker en Mercury 58, en Turnpike Cruiser. Ja, det är rätt ovanligt för en kille som är så ung som du är. Jajamän, det kan man tycka. Ja. Men det är ju inte så jävla fränt att ha skivor och supa i, så jag tänkte att jag skulle köpa något lite fränare och supa i. Ja. För kille, hur gammal är du? Jag är 21. 21? Och killar i din ålder brukar jag åka Impresa och sånt där. Jajamän, jo, men de är ju lite special alla i min ålder. Men de har ju ingen smak. Nej, så är det ju. Så är det ju. Du vill åka V8? Jajamän. Ja. Hörru, bilen här, Turnpiken, den är ju ganska ovanlig. Jajamän. Ja, var du hittade den i Sverige eller? Den hittade jag i Trelleborg. Jaså? Men han som står där och importerat den från USA. Ja, okej. Så är du där. Han importerade den för 4-5 år sedan. Ja. Och sen sålde jag den ner till Skåne. Ja. Och nu 4 år senare köpte jag tillbaka den då. Okej. Vad är planen med den då? Ska det bli en raggas, en rottsoffa eller? Det ska bli en kanonbil och dricka öl i alla fall. Vänta, jag får inte ihop det där riktigt. Jag har 5 stycken okay. Sådana. Har du 5 sådana? Ja. Vad jobbar du med? Alex? Betonguttagare. Ja, jag förstod nästan det. Grymt. Ja. Vad jobbar du med då? Jag kör lastbil. Fan, det är många unga grabbar med dyra bilar som kör lastbil. Ja, jag är i fel bransch. Göra film är inte lönsamt. Ja, reporter kanske man inte tjänar så väl på. Men det är en sak som är viktigast av allt och det är att man håller sig från droger. Ja, det kan man göra med att tanka bilen. Det räcker ju gott. Verkligen. Ja, vad tycker du om bensinpriserna då? Ja, det är ju hemskt. Det går ju inte att köra. Skit. Nej, det gör det ju inte. Du får tänka på det i september. Ja. Rösta rätt, säger jag i Europa. Precis, och inte röt. Nej, för fan. Hörru, vad heter det? Ja, men vad coolt. Vad gör ni här då? Nu var det här och... Vi är här och så dricker öl, tänkte vi, så de blir fulla som oss. Okej. Det lät ju inte så seriöst. Han har ju stordunken med sig där. Ja, jo, han som har blivit ännu fullare. Har ni varit inne på marknaden? Nej, men vi var inne och kollade lite och handlade lite grejer med. Ja, hittar du något kul? Och vi hittade lite middag som jag köpte då, för jag brände ju 2 stycken på vägen upp. Ja. Så det fick vi köpa här inne då, så vi kan slänga lite och vi kan fortsätta spela lite musik. Ja. Du, vad heter det? Hitta delar till den här är inte heller så lätt. Nej, det är det inte. Var får man leta då någonstans? Då är det bara ringer man först och ringer till han. För han har ju 99% av allt och de här jävla bilarna. Och har inte han det, så behöver du inte ens leta efter det, så då är det ju färdigt. Så. Det är så, det finns inte i Amerika heller. Nej, och inte han det, så är det ingen annan som har det. Nej, okej. Så det... Coolt. Det
Det är ju Jönköpings Mercury-kung, är det. Det gäller att vara kompis med honom då? Nej, men alltså, det är ju short. Du vet, man måste ju fjäska lite. Och kolla, han bara står och njuter. Underbart. Hörde, ni får ha en trevlig kväll här nu då. Kör försiktigt. Jag tackar dig, jag tackar dig. Och drick inte för mycket. Nej, då, det är så att jag, det är så att jag. Jag står lugnt ikväll. Man dricker för mycket. Ja, fan. Ha det bra. Jag tackar dig. Hej. Nej, nej. Så kan man göra. Ja, hörru. Nu ska du fan ha grejer gratis. Nej, men om du ska ta bild framifrån så hackar vi bort väl. VM-finalen i slopestyle på snowboard och där är två svenska med. Är det någon snowboard och freeski? Företagsen har gjort dess finalen i slopestyle skidor. Den enda svenska i finalen.